Ja, vi står här på en adress i Norrköping, mitt i Norrköping, inför matchen, premiärmatchen den 22 september, Vita Hästen Oskarshamn. Vi ska hälsa på oss en kille som jag brukar träffa i Himmelstalundshallen ganska ofta faktiskt. Häng med! Här står vi nu utanför det här huset i Norrköping. Vi ringer på oss den här killen som jag brukar träffa i Himpahallen varje hästenmatch. Vi ska se om han är hemma. Se om han kommer och öppnar. Det är lite spännande. Tjenare, hej! Vi är från Vita Hästen, hej! Men du, hallå! Har du Oskarshamns tröjan på dig? Men hallå, ja, men hallå. Gott folk, häng med nu. Vi måste in och snacka med den här killen här inne. Vi måste... Nu, vi går in och sätter den i hans soffa så får vi se vad som händer. Häng med! Ja, här sitter vi alltså i soffan hemma hos... Malte. Malte! Jag träffar ju dig i Himpahallen ganska ofta varje Vita Hästen-match, eller hur? Ja. Mm. Men det är lite speciellt. Jag tycker att alltså, du sitter ju med fel tröja på dig. Alltså. Eller hur? Nej. Nej, alltså håller du på Oskarshamn? Ja, de är bäst. En gång till. Bäst. Oskarshamn. Malte bor i Norrköping och han tycker att Oskarshamn är bäst. Hopp. Men alltså de här matcherna som inte Oskarshamn spelar i Himpahallen då, vem håller du på då? Hästen. Då håller du i alla fall på hästen då, okej. Okay. Men nu är det så här, jag vet ju att du har ju 3 stycken syrror. Flera? Nej. 4? Nej, jättemånga syrror. Vi säger så här, den äldsta syrran, vad heter hon? Frida. Frida, ja. Vad heter Fridas kille då? Simon. Vad heter Simons pappa? Bänke. Och vem är det? Du. Det är jag, ja. Ja. Man kan ju nästan säga att vi är släkt, du och jag. Nej. Nej, nej, bra. Tack så. Nej, nästan så här. Men nu vet ju alla att du heter Malte. Du håller på Oskarshamn. Du ser nästan varenda Vita Hästen-match i Himpahallen. Vad heter du efternamn? Gyllander. En gång till. Gyllander. Gyllander. Jaha. Och pappa heter? Conny. Conny Gyllander. Hörde vi rätt, gott folk? Conny Gyllander, det är din pappa alltså? Ja. Och jag vet att du sitter ju i Himpahallen under din pappas tröja. Mm. Mm. Du vet att din pappa, han är mest omtyckt av spelarna i Vita Hästen genom tiderna. Nej, jag vet inte. Vet du inte det? Nej, men han är det. Det är därför hans tröja hänger. Ja, okej, kanske. Ja, tror du att folk tyckte bättre om Rauge än din pappa? Nej, nu är det ju så att din pappa och Firsov och Rauges tröja hänger ovanför där du sitter, eller hur? Men jag undrar, hur kan någon som har en tröja hängandes i taket ha en son som håller på Oskarshamn? Livet går ibland åt fel håll. Går livet åt fel håll ibland? Ja, det blir inte riktigt som man har tänkt sig, eller hur? Men visst är det, ja. Man undrar, hur, vi ska ta ett snack med Conny sen. Hur tänkte han egentligen? Va? Hur tillät han det här? Vad tror du? Jag tror att mamma kan mjuka ner han lite. Var mamma som bestämde? Men du kan ju berätta varför. Det är okej för mig att du har Oskarshamn. Det är okej. Oskarshamn är bra. Det är ett riktigt bra hockeylag. Men det är lite konstigt att du sitter med Oskarshamns tröja under din pappas tröja i Himpahallen, tycker jag. Och vi är nästan släkt, du och jag. Mm. Nästan. Ja, nästan. Min son ihop med din syrra. Mm. Och du håller på Oskarshamn. Mm. Mm. Jag tycker det är jobbigt. Jag tycker det är jättejobbigt. Men varför håller du på Oskarshamn? Man kan ju inte bara börja hålla på Oskarshamn. Det måste ju bero på någonting, eller hur? Mormor och morfar bor i Oskarshamn och hejar på Oskarshamn. De gör det. Så det är morfars fel egentligen? Ja. Ja, vi får skicka en hälsning till morfar att så där tycker vi här i Norrköping. Mm. Man ska inte lura barn och så. Nej, tycker inte. Tycker det är fel. Ja, men ska vi göra så här då? 22 september möter ju Vita Hästen Oskarshamn. Kommer du vara där? Absolut. Bra. Och du kommer hålla på? Oskarshamn. Jag håller på hästen. Mm. Då utmanar jag dig på någonting. Vi säger så här, om Oskarshamn vinner
Då ska du få någonting av mig. Vad då? Vad? Vad? Jag vet inte. Korv? Ja, här ser jag att du har en klubba. 54. Är det Adam Smith eller? Mm. Men nu spelar ju inte du i soccer, så vi behöver inte ge klubbor till dig. Nej. Du. Så har du ju fel tröja på det. Nej, men vi hittar på någonting. Någonting. Och vinner Oskarshamn ska du få en vita hästen mössa med. Nej. Om vita hästen vinner, vad får jag av dig? Ingenting. Ingenting? Nej, vi får se. Vi hittar på någonting bra. Om Oskarshamn vinner, skulle råka vinna, så ska du få någonting av mig. Är det okej? Okay? Du kan få någonting redan nu. För jag ser att i ditt rum så ligger det. Kolla. Ett klistermärke med Oskarshamn på. Det är ju inte bra. Jo, mycket bättre än den där. Därför får du en sån här av mig. Du får två sådana med. Titta. Du får massor av sådana här av mig. Nu blir du mest poppis kille på skolan. Kan du ge bort till dina klasskompisar? Det var bra. Mm. Okej, vi tippar matchen nu då. Vita hästen, Oskarshamn. Jag tror vita hästen vinner med 4-1. 10-0 Oskarshamn. 10-0 till Oskarshamn. Malte? Vinner Oskarshamn ska du få något av mig. Mm, du får tänka ut någonting som jag ska få. Nu ska vi ta ett snack med din pappa och se hur det kunde bli så här. Ja. Får vi se om vi ses i Himpa. Det gör vi under din pappas tröja. Ja, vad hände? Ja, jag tror att det är barnmorskans fel. Hon måste ha tappat Malte. Ja, det var ju mormor och morfar skyller ju Malte på. Ja, nej, det är rätt så bra människor de två faktiskt. Fast Malte på Oskarshamn. Men jag tror att barnmorskan gjorde någonting för att hon böjde sig och lyfte upp Malte igen. Så något hände väl där på den resan, tror jag. Han fick en dålig start helt enkelt. Ja, men det är inte för sent att ändra sig. Och han trodde att Rauge var den mest populära. Han har väl hört och sånt i hallen, tror jag. Det är så kan ju vara också, men det är väl oförstånd. Ja. Och så sitter den där under din tröja, i Oskarshamns tröja. Hur känns det? Ja, man skäms ju. Så illa att en unge som kommer från mig håller på oss. Icke-dicke-doa. Nej. Ja. Nej, men vi har lite roligt åt det hela. Det är jättekul att han vågar hålla på sitt lag sådär. Så det imponerar. Ja, men det tycker jag med. Och det ska man faktiskt hedra Malte. Sån kille ska man vara rädd om som vågar stå upp för sitt lag när det blåser lite grann. Absolut. Och nu bor han hemma för den här. Då kommer det blåsa rejält för Oskarshamn, det tror jag det. Ja, så är det. Det är inget ont i Malte. Och det är inget ont i de som håller på Oskarshamn. Ni är ganska bra ni med. Ni är hjärtligt välkomna till Himpallen 22 september, Vita Hästen mot Oskarshamn. Välkomna säger både morfar och farfar. Jajamän, välkomna allihopa. Se hästen vinna, hej. Hej, adjö.